En armé under förflyttning behöver kolossala mängder mat varje dag. I Sverige hade man lagt upp förråd som skulle kunna försörja armén och dess hästar under 6 månader. Det mesta av den maten blev kvar i Sverige, så de som i verkligheten fick försörja armén var de norska bönderna. Svenskarna hade med sig pengar och kunde betala för provianten, men de betalade inte mer än vad de själva ansåg att det var värt. Och om någon inte ville sälja sin mat och sitt hästfoder, då tog soldaterna vad de ville ha utan att betala för sig. Men inte ens om man fick betalt var det säkert att det var så mycket bättre. Många fick inte pengar som betalning utan en skuldsedel, och där stod att skuldsedeln skulle lösas i pengar när Karl den XII blev kung över Norge. Nu blev Karl den XII aldrig kung över Norge, och därmed var skuldsedlarna värdelösa.